för en ny specialspökjakt och vi är i Borgvattnets pressgård och i gråterskornas rum. Alltså det här rummet har alltid varit populärt att få uppleva paranormala fenomen. Börjar väldigt tidigt med Inga Flodin till exempel som låg och sov i den här sängen och vaknade upp och på soffan, inte just den här soffan för den har ju bytts ut då, men så satt det 3 gråtande kvinnor. Hon skriver ju om det här också i bok och det här är i början på 40-talet. Och det här var egentligen innan Erik Lindgren var med om de här fenomenen, för han kom hit 1947. Och det var ju då han blev knuffad den där gungstolen som är på bottenvåningen. Så att hon upplevde det här tidigare och sen då som sagt så var Erik med om de här grejerna. Så att det är ju väldigt, väldigt spännande. Sen har folk hört alltså knackningar i väggarna här. Den här garderobsdörren här, det är ju typ ingenting idag, det är ju helt, ja som du ser, det är bara fläkt där inne. Om det är varmt på sommaren. Så att den här brukar öppnas, man hör knackningar. Och extremt mycket knackningar från den här väggen och det här är ju från vinden. Exakt. Det kommer. Ja. Man har sett i spegeln bakom dig Niklas, en kvinna som tittar och inte just nu den här damen utan när man är i sängen så ser man snett ut att det är någon som står här. Ja men mängder med upplevelser. Jag sitter och om det är någonting vi har varit med om här. Just i det här rummet. Det är så jävla svårt, det är så mycket jag har varit med om i byggnaden så jag kommer faktiskt inte riktigt ihåg. Jag var ju själv, men då var jag nere i rosa rummet när jag hörde någon sprang. Antingen från det här rummet eller från... Nej, det måste vara från det här rummet. Tvärs över. Ja, just det. För jag satt nere i expedition då. Hur någon sprang tvärs över golvet här. Den är ju trappen nu precis utanför. Ja. Är det därifrån energierna kommer, knallar rakt in hit? Ingen aning. Nej. Men det är ett intressant rum. Det är många upplevelser härifrån. Och oftast är man 2 som upplever, för det är ju en dubbelsäng. Exakt. Det är ju faktiskt det enda rummet som har dubbelsäng. Exakt. Vill man komma hit och uppleva det här huset så är det ju borgvattnet.eu. Gå bara in där och boka en vistelse. Antingen här eller upp i vandrarhemmet. Ja, visst. Vad säger du? Ska vi börja? Jag tycker vi börjar så här. 3 rörelsebollar om det det gör vi. För vi lägger 3 stycken rörelsebollar så ser vi om det är någon av dem. Det hade vi. Vi hade andra så här sensorer Tony som tog statiskt. Just det. Och vi fick dem att börja glöda en efter en här för mig. Det stämmer. Som att det var någon som satte sig i den här soffan. Precis. Så nu sätter vi en boll för varje kvinna då. Ja, och då måste ju någonting som sagt röra dem för att det ska gå igång. Och nu blinkar de när Tony har satt dem precis här så snart slutar de. Jag tänker vi tar bussen, lägger den och så får den vara utanför rummet. Där. Sen har vi lagt bussen här och den går ju på statiskt. Ja. Så får vi se då hur du la ner den där. Och så har vi rörelsebollen som går på rörelse här. Ja. Vi tar en PRS, lägger den mitt på sängen också. Men jag tycker vi börjar så. Jag kan väl ta en Melmeter. Absolut. Och gå runt lite och se om vi kan få den. Jag tar bara den funktionen nu då. Så den energin, eller de energierna som brukar vara i det här rummet. Kom gärna in hit nu. Ser ni den där bilen på golvet? Sparka undan den och kom in i rummet. Kommer ni från trappen så kom in hit. Och vill ni bara komma nära mig så rör den här järnpinnen. På det här sättet så kommer vi att märka av det. Sitter det 3 gråtande damer i den här soffan ibland? Kanske speciella tider på dygnet. Någonting kopplat till de här bilderna. Bakom den här väggen. Som ligger här i sängen. Prova att knacka när du går därifrån på den väggen. På den här? Så du ska få knackningar tillbaka. Här? Ja. Det är sjukt om det bara... Kan du knacka så här? Statiskt fält. Statiskt. Ser du järnpinnen där som du är nära nu? Ta i den också. Rör i någon av de här pinnarna här. Vill du kommunicera med oss så gå nära den här järnpinnen. Så rör du i den en gång för ja, 2 gånger för nej. Har vi 3 stycken damer här inne som har synts i den här soffan. Får gärna sätta dig där så en av de här bollarna också registrerar att du är där. Är alla 3 där,
Så sätt dig ner så ska vi prata med er lite grann. Det är ingenting som är farligt här. Jag ska bara ta på den sidan också. Ja, det var den jag gick in i. Ja. Vad fan var det som lät i nacken? Typ så här. Nej, men det är ju det här som är grejen. Ibland känner man i kepen om man tänker på du gick så. Ja. Och du vet, men när du tittar upp sen, bara, det var ingenting där. Nej. För det är ungefär så man tror att man gör, att man går in i saker. Exakt. Jag känner som att någon som tänker att det krasar i nacken typ. Ja. Så kändes det. Så jag tänkte, vad fan var det där? Ingenting ännu på Melmit. Vi tar här borta vid spegeln också. Någonting som är här i hörnet och står och väntar på oss. Inget. Låt den här med igång. Den kan vara mitt på bordet här. Ja. Vi provar en avljus också då. Då har du chans att kommunicera med oss. De 3 gråtande damerna som personer har sett. Vissa har sett 3 och vissa har sett att det är en som sitter kvar här ute. Fick upp det här 5 går över. 5 crossover som vi fick tidigare. Kan du röra någon av de här rörelsebollarna? De ska inte sitta, de ska inte vara där. Rör en av dem. Om du är med oss här nu. Knacka på en. Är det någon annan energi som vi pratar med oss? Så kom in hit. Vill du inte att den bilen ska ligga där? Sätt på handen eller foten på den. Eller kommer vi gå förbi den och sätta det här i soffan. Så kan vi prata tillsammans. Om du är på nedervåningen, kom upp hit till oss. Behöver inte vara rädd för oss alls. Jag heter Tony, det här är Niklas och känner säkert till oss. Vi har varit här väldigt många gånger. Kan du komma här och lägga dig ner i sängen så det sjunker ner där jag står. Vi testar att lägga diktafonen bara i sängen. Så ser vi om det är någonting som vi kommunicerar med oss. Så vi vet vad vi kanske kan, om vi hör om det är kvinnlig röst, barnröst. Ska låta den bara vara igång då? Vi kan köra som vanligt och så den bara spela in. Så jag kan ta den. Vi har diktafonen här. Jag slår igång den, lägger den här så backar lite grann. Så om det är någon energi här som vi pratar med oss och säger precis vad den vill, så kom hit. Och det här är en ljudinspelare så vi får din röst där så vi kan prata med dig. Så kom nära den här. Vi är här som sagt en liten stund i det här rummet och försöker ta reda på om det är någonting som vill kommunicera med oss. Nu har du chansen att prata till oss precis här framför oss. Finns de här gråtande damerna, är de kvar i det här rummet? Om de inte är kvar här, vad är kvar här? Vad är det gäster får uppleva i det här rummet? Vet ni om att ni är döda? Ni som är här och fortfarande är kvar i huset. Vet ni om att ni är död? Boll. Precis när du sa det. Bra, vi stoppar. Och nu gick jag också in i den där. Då, när du vet nu om att ni är döda, då gick en boll igång. Okej. Ska vi lyssna på vad vi fick igenom då, om vi fick något svar? Det vore coolt om det är i samspel med det där. Men det är också, bara där precis en rörelse. Ja. Okej, då lyssnar vi. Vi är som sagt en liten stund
här rummet och försöker ta reda på om det är någonting du kommer till någon gång. Nu har du chansen att prata till oss precis här framför oss. Finns de där gråtande damerna, är de kvar i det här rummet? Nej. God, alltså. Om de inte är kvar här, vad är kvar här? Vad är det gäster får uppleva i det här rummet? Vet ni om att ni är döda? Ni som är här och fortfarande är kvar i huset. Vet ni om att ni är döda? Ta en gång till. Ta en lägg av. Ni som är här och fortfarande är kvar i huset. Vet ni om att ni är döda? Exakt. Alltså det här är så jäkla spännande. Frågan skulle precis komma innan den här gick igång för andra gången. När jag ställer frågan där och den här går igång när vi spelar in, så får vi igenom någonting. Ja. Som gör att det skapas någon form av rörelse, någon form av att den här går igång. Och vi får ändå någonting. Det här är jäkligt häftigt ändå att det synkas ihop på det sättet. Ja. Då är de variabler vi gillar. Vi pratar alltid om så här med två komponenter. Det är två saker som händer. Exakt, och det är det som tycker jag är väldigt intressant. Vi har ju haft saker när du hoppar från ett instrument till ett annat och så håller du på så här. Men här kommer ju, den går igång exakt när frågan typ ställs. Att det blir en urladdning. En vibration som den där tar. Och den tar inte våra röst, den tar inte när vi går. Nej. Utan den tar någonting annat. Ja, vi kan ju prova när vi går här. Om den nu hade gått igång på våra rörelser när vi går, då hade den ju gått igång nu. Ja. Och vi är ju här borta. Jag stod väl här någonstans. Jag stod här. Ja. Och jag stod väl här kanske. Jag vet inte riktigt exakt. Ja, jag är så här nära nu. Ja. Och jag går här. Du kan väl, eller jag kan göra så här bara för att se hur mycket som krävs för att den här faktiskt ska gå igång. Ja. Vi kan väl testa om jag... Ja, då flyttar hela bollen. Om jag gör så här. Alltså, du måste, tror jag, till och med röra den här. Ja. Alltså, för att den ska gå igång. Exakt. Jävligt coolt. Ja. Den energin som är här inne, som tycker att vi kanske ska lägga av om det och det som kommer igenom. Kan du få den här bussen att åka iväg också? Vi lägger av om du får bussen där och åka iväg. Då vill du att vi ska vara kvar här då. Och då fortsätter vi kommunicera med dig. Är du inne i garderoben där så kom gärna ut därifrån. Ska jag gå in i garderoben? Jag vet inte, du har några fläktar där, det kanske går. Jag provar. Ska du köra en diktafon där inne? Ja, testar. Så gör vi då. Okej, jag står kvar här. Jag låter vad som händer här. Jag reagerar bara med kameran på det. Jag säger ingenting. Hoppas ljudet funkar. Det tror jag. Jag går in här. Så vill du se om diktafonen går på först? Ja, jag drar igång. Du tar en räck på. Så. Stänger dörren. Då är jag här inne i den här garderoben. Är någonting med mig här? Om något är med mig, skrik ut ditt namn högt och tydligt. När vi var här och spelade in med spökjakt så slog någonting bort kameran från Jockes hand. Vem gjorde det? Var får du din energi ifrån att göra alla de här fenomenen i huset? Är det från alla besökare eller är det från marken? Jag känner mig extremt iakttagen från min högra sida. Står du där nu? Stänga. Okej.
Ingenting händer ute på instrumenten. Jag tänkte ifall det är någon fråga igen så. Ja. Men det var... Alltså jag känner när man står där, därifrån är det varit mest obehag. Okej. Men vi provar, vi lyssnar. Vilket jävla skrik. Jag bara rös. Är någonting med mig här? Om något är med mig, skrik ut ditt namn högt och tydligt. När vi var och spred med spökjakt så slog någonting bort kameran från Jockes hand. Vem gjorde det? Vad får du din energi från att göra alla de här fenomenen i huset? Är det från alla besökare eller är det från marken? Jag känner mig extremt iakttagen från min högra sida. Står du där nu? Någonting där. Men den lät inte så aggressiv i tonen. Men samtidigt du gör det, det låter från bakom dig vid trappen. Här. Som att någonting börjar där. Okej. Så om bussen där. Kan du få den att åka iväg? Sätt bara handen på den eller sparka till den. Om Walter är utanför där och tycker det här är roligt och vill leka med den så får du göra det. Ta tag i den och så bara kolla om den kan åka iväg. Du får leka med den, flytta på den. Eller om någonting annat här, det som var i trappen och brukar vara kring trappen. Det här mörka. Om det nu är Shadowman, prästen. Det som många känner av som något obehagligt som kommer upp här vid portalen. Kan du komma in mot rummet här nu? Mot det här rummet där vi står, jag och Niklas. I gråterskornas rum. Och så går du förbi bara och flyttar på den här bussen. Kasta bort den om du vill. Visa din kraft här nu. Prova så här, sätt remt in den där bakom bussen. Bakom. Bara så här. Vi testar. Så om det är Walter där. Nu har du fått en nalle också. Vill du ha nallen? Så flytta på bussen. Eller den energin som inte ens vill ha de där grejerna där. Flytta på dem. Vad tycker du om att det är såna här leksaker här i prästgården på en våning? Kan tänka mig att man vill ha lite ordning och reda här. Om det här var då, vilket det var, ett hem för prästerna. Ska det ligga så här i dörröppningen som man kanske kan snubbla på eller trampa på? Kan du inte flytta på dem istället? Så coolt om det hade varit nallen välte och bussen sticker. Verkligen. Ja, det var det otroligt häftigt. Sista chansen då. Vi är inte kvar så länge till. Är det någonting mer du vill göra? Så får du smälla till, du får knuffa den här, du får göra vad du vill. Ser du bussen där? Sparka till den en gång. Det är som sagt, vi vet ju inte om det är Walter heller. Nej. Jävla kusligt ut här alltså. Och vi går runt här hela tiden och bollen rör ingenting nu. Men Nej. bara när vi körde den där. Men det är också sjukt. Varför då? Det är jättemärkligt när vi står. Då går den igång. Och när vi kör igång på spela upp det igen, då går den en gång till. Exakt. Men som sagt, vill ni komma hit och uppleva det här själv. Prova diktafoner, prova vad ni vill. Spendera natten i den här sängen. Förhoppningsvis kanske ni får se de här 3 damerna. Eller någonting annat. Det kan hända vad som helst.
Precis. Superspännande. Vill ni se mer sånt här? Ta och skriv i kommentarerna. Mer specialspökjakter där vi åker runt om överallt och faktiskt spelar in det här. Ja. Har ni tips på ställen? Skriv också i kommentarerna. Och hjälp oss. Vad kom igenom? Vad hörde ni för någonting? Fick ni se någonting här nu bakom mig eller Niklas? Ta och skriv även det i kommentarerna. Ja. Som vanligt, prenumerera gärna på den här kanalen. Bli medlem, få lite extra. Vi ses i nästa specialspökjakt. Ja då. Ja. Bra. Hej då. Hej.